Programmet presenteras av Kubik, Fågelsta, Bröderna Sundström, Maptune. Ja, då står jag här i sommarsolen, eller på att säga, i alla fall vårsolen. Är det någonting vi saknar här på vårkanten här, så är det faktiskt att åka till USA och få köra alla nästa års maskiner. Sådär. Nu är det slut med det. Vi får hoppas att det kanske återkommer om vi har tur. Då, för att det som erbjuds nu är att vi åker runt lite överallt under flera veckors tid. Vilket liksom inte är riktigt hållbart. Det funkar inget bra för oss. Vi vill gärna köra nästa års maskiner, men som det är nu så ska vi åka 100 mil ena dagen åt ena hållet, så ska vi åka hem, och så någon vecka senare ska vi åka 100 mil åt andra hållet, och så några veckor senare så blir det en tredje, en fjärde och femte. Så att det är någon månad, något år här så var vi faktiskt borta i över tre veckor. Satt i bil och åkte och besökte lite olika ställen och körde 700 mil med bilen någonting när det var klart. Då. Inte hållbart för oss. Vi längtar efter en snowshoot igen, måste jag säga. Nu då, det här avsnittet, vi ska titta lite på en superfin display som Polaris har. Vi ska avsluta programmet med det. Men jag ska prata lite om läget och så, hur det har varit här just med coronan och allting. För vi brukar ju då försöka göra så mycket evenemang och arrangemang som vi bara orkar med under en säsong. Har vi nästan inte kunnat gjort det. Det var med nöd och näppe vi lyckas göra Cannonball Run nu 2022. Fick lov att ställa in det 2021. Alla tävlingar, dragracingtävlingar, Snorade Hillcross på grund av det stället som vi har gjort Snorade Hillcross på, Gessnaberget där, har inte haft öppet. Och det är anledningen att vi inte kan köra det i år. Men vi hoppas och håller tummarna att de kan ha öppet nästa år, så att vi får återigen ta upp Snorade Hillcross, som faktiskt är Europas största snöskotertävling. Alla kategorier. Man räknar både med publiken som kommer, framförallt deltagarantalet. Och sist vi körde var vi nästan, jag tror vi var 230 stycken som kom och körde då. Vi hoppas på det till 2023 då, det blir om ett år i så fall. Så det blir ingen Snorade Hillcross i år, tyvärr. Men vi har laddat och vi har haft diskuterat fram och tillbaka här på redaktionen hur vi ska göra då framledes. Och vi hade ju de här hödagarna som vi då kallade det, alltså vi försöker härma i USA deras heydays. Det var ju jättelitet och så här nu första året vi körde, då körde vi nämligen på skoterns dag. Vi har suttit ett datum och då är det typ två veckor före skoterns dag. Vi ska, sista snorade som kommer ut för säsongen här, kommer vi då skriva om det här arrangemanget, hödagarna. Då blir det vad vi ska försöka dra igång och ha årligen då. En stor och välbesökt dragracingtävling, för det är så man gör på Heydays i USA. Våra hödagar ska inte vara sämre, utan då ska det bygga själva arrangemanget kring det här dragracingtävlingen. Reglement och sånt kommer komma ut på snorrad.se under våren, anmälan lika så. Då kommer vi då bygga arrangemanget kring själva dragracingtävlingen och försöka locka hit varenda en i branschen som håller på då med kläder eller tillbehör eller vad det nu än må vara. Skoterhandlaren, det är jättebra mötesplats ska det här vara då, två veckor före skoterns dag. Kanske någonting som vi kan kicka igång säsongen lite tidigare. Vi försöker locka mycket folk och sådär. Mer om det här i Snowrider nummer 4 kommer ut alldeles snart då. Sen på skoterns dag ska vi ha något arrangemang här på Kungshaga då också. Och då blir det Cannonball Run fast på moped. Mer om det också i Snowrider nummer 4. Mycket roligt kommer det bli. Så får vi se sen, för vi har nämligen lyckats arrendera lite mark här runt Kungshaga som lämpar sig för straight rhythm till exempel. Är någon som är sugen på att köra straight rhythm med snöskoter? Möjligtvis kan vi ha det här, samma arena som vi då kan köra dragracing på. Ska vi ha flera dragracingtävlingar? Ja, varför inte? Nu har vi också kontakt med Orsaklubben här som gör alla dragracingtävlingar uppe på Talleds flygfält. Så då har vi ju tidtagarutrustning och folk som är kunniga i det och i stegar och allting sånt där. Mer om det då. Vill du veta allt om det, Snowrider nummer 4 och på hemsidan. Flera arrangemang är på gång.
nu kommer vi verkligen ta i från tårna och försöka komma igång med det här igen. Därför vi har varit jättesugna på att köra det här när det har varit då. Pandemi är väldigt tråkigt, så är det med det. För övrigt, det här kriget som är nu, den här Putin som håller på och bråkar överallt, jävla knasboll va. Vi har vårt tryckeri i Estland. Estland har flaggat som bara den för att, och framförallt skickat ett mejl till oss vad det gäller force majeure. De flaggar och varnar för trycket av tidningen att det kommer bli mycket dyrare, krångligare om de ens kommer klara av det. De har inget papper och kan inte frakta och ingen diesel och ingen el. Och, ja. Jättekrångligt är det för dem. Så vi får se hur det blir så det är möten här och grejer och försöker verkligen få ut en snowrider nummer 4 här. Får vi se hur det blir framledes om vi måste leta oss någon annanstans och trycka en tidning då. Vi kommer säkert lösa det på något sätt. Så är det. Bra! Då så. Då tar vi och klipper över till den här trevliga och fina displayen från Polaris tycker jag. Får vi se. Lilla Uffe så kommer visa oss lite hur den funkar då. Ska jag säga några mer klockor eller ska vi avsluta programmet efter det här lilla? Ja, det tycker jag. Vi avslutar. Återigen, tack för att ni prenumererar på våra låsta program. Då. Det här är ju ett öppet. Tack för att ni gör det. Varje gång vi släpper en bromsning eller någonting sånt där utav de här låsta programmen så får vi nya prenumeranter. Och inte bara en, inte bara 10, utan jättemånga. Det är fantastiskt bra. Superkul och jag är väldigt tacksam för det. Vi kör på i alla fall lite till och sen får ni ha så roligt. Marsning och goodbye. Programmet presenteras av Kubik, Fågelsta, Bröderna Sundström, Maptune. Instrumentpanelen. Mm. När kom den här varianten? Den heter ju någonting va? 7S-displayen heter 7S-displayen. Den här. 7S-displayen. Och den här sitter ju på vilka modeller man vill på Polaris. Eller sitter den på de dyraste modellerna? Nej, den sitter på vilken du vill. Om du väljer till den på vårchecken. Då kan de få hamna på vilken maskin du vill. Ja. I fjol kom de på alla Switchback Assaultar. Satt de då på standard. Okej, okay. Och prislappen var då? Om du köper den på vårchecken så är det 3000 kronor. Men köper du en sån här skärmlös så är det väl kanske en 16-17 000. Ja, okej. Okay. Alltså. Men om man passar på då, 3000 spänn, det får du ju inte ens en GPS för. Nej, som du ska du får otroligt mycket för pengarna att köpa skärmen här. Men jag tänkte som så här, är det inte ett utmärkt tillfälle att vi går igenom den här lite grann? Kan vi väl göra. Den var ju så otroligt flådig när man drog igång den här. Kan vi göra. Titta! Ah, grymt! Bara där. Jag ska ta, det blänkte lite, jag ska gå och ändra position här lite grann. Men då tänkte jag bara att vi kunde ta, att du kunde blippa igenom den här lite grann. Ja, jag kan visa dig lite. Lista ut lite vad den här kan göra. Så jag zoomar in lite på skärmen så får vi se. Yes! Ja, då har du huvudmenyn här om du nu vill ha en så. Ja. Annars kan du ändra utseende på den om du vill ha kilometer och varv och motortemp där. Ja. Sen har du motortimmar, spänningen i batteriet, bränslemätaren. Och tripp 1, tripp 2 har du på den där. Sen då duttar du den där i sidledes. Då har du en annan layout på den. Och så en dutt till där vi tillbaka den där. Då kan vi gå ur den där och så tar vi kartan. Ja. Det är en grymt fin karta. Och den kommer med instoppad karta i alltså när man köper den. Ja, som en grundkarta. Så då har alla stora skoterleder inne i en. Alla sådana här typ kungsled och sådana här lite större aktiga kartor. Ja. Kan man på något sätt lägga en karta själv i den så att den typ ritar där du har kört under dagen och så vidare? Eller? Ja, han ritar alltid. Han gör alltid ett spår där du har åkt. Ja. Så då kan du spara ner det spåret i displayen. Ja. Så du har alltid backtracken i den också så att... Det är ju bra. Sen har du zoomfunktion. Bara ut och in med fingrarna och göra sådär. Yeah. Sen har du då, kan du göra den rutt innan du far. Lägga till waypoints. Du kan göra ihop så att du kan köra, om vi är flera stycken, om du och jag och någon mer åker. Yeah. Så kan vi göra en grupp av det där. Och då ser vi varandra
Då använder man telefon som man då är här i med utrymme, va? USB-uttaget här. Ja, ja. Så då kan du och jag se varandra. Aha. På Ride Command-appen laddar man ner. Okej, okay. Är det förutsatt att man har täckning på telefonen eller? Amen. Ja, amen. Jo, så att, amen. Så det är ju jättefint. Den här är ju superfin. Du visar någonting här just med handtagsvärme och grejer där. Kunde man ha lite schyssta inställningar där på den också? Ja. Då har du en liten, du kan koppla upp så du har telefon i, så du säger att det ringer. Ja. Sen kan du ju ändra utseende på mätare och allt sånt där kan du också göra. Men sen har du då handtagsvärmarna här. Då kan du förinställa de här värdena på göra grundinställningen. Och sen alltså, har hur låg ska låg vara? Hur medel ska medel vara? Ja, exakt. Lite. Exakt. Okay, ja. Så du kan förinställa dem bara med att blippa i så här och sätta. Och sen justerar man dem helt enkelt med... Ja, då är du härifrån då bara. Ja. Steg 1, 2, 3. Okej. Så att... Så den är väldigt smidiga. Så. Men det här är du har egentligen kollat lite instruktionsboken och tragglat på med det här och lärt dig det här. För det här var ju inte bara, det är inte bara en minut. Och så man. Men det kändes som att själva grundlayouten var... Ja, men han är ganska... Att de var ganska smart, ja, va? Han är lätt förståelig med det. Ja. Han är inte så jättekrånglig heller med det. Ja, okej. Okay. Okej, okej. Så att, nej. Fyra, vad hette den, sa du? Den hette? 7S. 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 Ja. Då får vi se vad den blir att kosta på någon snowcheck i år då. Ja, vi har inte fått några priser för det. Nej, jag förstår det. Men 3000, det kändes som att, hur många har du en procent så att hur många har valt den? 99% har tagit den. Jag förstår det. Jag skulle nog vilja säga att den är... här är ett fåtal. Man kan räkna på en hand som inte har tagit displayen. Ja, just det. Och då när det väl kommer och skoten är leveranshörare klar, då behöver du inte krångla och lägga in någon egen, med någon egen karta och vara, och vara någon halv professor på det. Nej. Utan det är fullt på bara att lära den. Men det går ganska lätt. Ja, men jag tyckte, jag kände att den var logisk. Jo, nej, det laddas i från handlarna, kartorna i en sånt. Ja. Jajamän, så okay. Här den är sån smidig och... Super. Funkar den att trycka på med handskar? Ja. Du behöver inte ta av det tassarna. Sen har du ju funktion om du inte vill använda touchdisplayen. Då kan du ju styra på pilarna här på sidan eller dutten här. Och för en gångs skull så såg jag allting ut. Det var väldigt gummerat och rejält. Det var som att de där knapparna kan du ju knappa på med handskarna på. Ja. Absolut. Jajamän. Ja, det är inte så kul då, om det är 20 grader kallt att vara. Nej, men alltså jag skulle göra ordning igår. Vi skulle åka upp till Lofsdalen och göra förarbevis för snöskoter. Och då har jag sådana här fyrtaktsfacerar. Och lägga i, då sitter det en liten backknapp sån där. Den går ju knappt att trycka in med handskarna på. Alltså, om man inte kan lägga i backen ens en gång på en snöskoter utan att ta sig handskarna då. Men det här känns som att någon har tänkt till lite grann. Då. Ja, vad kul! Det är roligt med såna här... nya prylar. Han såg ju väldigt rejäl ut också. Ja, men den är lätt överskådlig och fin. Och, jag tycker den funkar riktigt bra. Programmet presenteras av Kubik, Fågelsta, Bröderna Sundström, Maptune.